Varmt, varmt välkomna hit. Det är ett rafflande och spännande, för snart är det dags för prisutdelningen av Svenska Greenwash-priset. Hur många känner till Greenwash-priset sedan tidigare? Ja, ganska många, och alla ni som inte gjort det sedan tidigare, extra välkomna. För det här är spännande. Det är ju alltså ett ironiskt pris, skulle man väl kunna säga, som Jordens vänner har delat ut sedan 2009. Jag är moderator för denna prisutdelning. Anna Jonsson heter jag. Har också en bakgrund i Jordens vänner. Driver nu med en tankesmedja som heter New Weather Sverige. Och med oss idag har vi flera företrädare som kommer att diskutera de olika nominerade, som alltså är svenska regeringen, Svenska kyrkan och Prem. Och mer om det kommer ni höra alldeles strax. Men först vill jag bjuda upp Jordens vänners ordförande Nasrin Sargari. Välkommen upp. Vill du berätta lite för oss om bakgrunden till Greenwash-priset och vad är Greenwash-priset? Ska vi se, funkar den där? Nej. Nej. Ska vi sätta på den på något sätt? Testa den andra istället. Den här var på. Den var bra. Så Jordens vänner har delat ut svenska Greenwash-priset sedan 2009. Och det är då allmänheten som nominerar aktörer som grönmålar. Vi har lite olika definitioner. Vi har en bred definition av grönmålning är. Men allmänheten som nominerar, det är alla ni här idag, kan rösta också. Glöm inte det, det är fortfarande på gång. Och sen när vi har fått in nomineringarna så är det styrelsen som då väljer tre kandidater. Och Jordens vänners definition av grönmålning, greenwashing, är att aktörer, främst med mycket makt, påstår, framställer sig själva som miljövänliga när de i själva verket då inte är det. Det kan också handla om att man förstorar små miljövänliga handlingar och använder det som en täckmantel för den stora verksamheten som är helt enkelt som förstör biologisk mångfald, är miljöskadlig och som diskriminerar människors rättigheter. Och att hävda att någonting är miljövänligt när det inte är det är ju självklart otillåtet enligt lag. Och att diskriminera är också då djupt oetiskt. Så Jordens vänner vill med Greenwash-priset belysa och granska aktörer med makt som kränker mänskliga rättigheter och bidrar till den ohållbara världen som vi lever i idag. Och vad skulle du säga är roligaste med att jobba med Greenwash-priset då? Det roligaste är ju att samla så många människor för att kunna påverka. Som enskild individ kan man verkligen känna att man inte har någon makt. Men när man går ihop för att kunna påverka dels våra förtroendevalda men även de stora företagen. Och finns det något som du särskilt skulle vilja lyfta fram som har hänt i kölvattnet av Greenwash-priset under alla de år ni har delat ut det? Jo, det är kopplat faktiskt till förra årets vinnare. För förra året så vann Svenska Skogen. Jag vet inte om det är många som känner till Svenska Skogen, men det är alltså skogsindustrins omfattande PR-kampanj. Det finns en DN-granskning som visar på att man har lagt över 150 miljoner på den här PR-kampanjen. Som har funnits över hela Sverige, offentligt liksom. Där man framställer sig själva som hållbar. Att skogen är artrik, levande. Man har bilder på en gammal skog som ska föreställa svensk skog. Men det här är liksom inte en svensk skog. Man har tagit bilder från andra skog från utlandet. Och i samband med prisutdelningen så lägger man ner alltså hemsidan. Och det här visar ändå på att priset kan förändra. Det bidrar till förändring och kan stoppa skadlig greenwashing. Och är hemsidan fortfarande stängd eller hur ser det ut? Ja.
Den är ett år senare, ligger den fortfarande nere. Spännande. Men du kommer tillbaka. Och vi jag vill bara säga att greenwashingen stannar liksom inte där, utan vi behöver följa skogsindustrin, vad som händer. Vi kommer också komma in lite mer på det med våra andra kandidater. Ja, och tack för nu. Men du kommer tillbaka sen också, för det är du som ska dela ut det här priset. Ja, så stanna kvar. Stanna kvar. Och rösta. Precis, kom ihåg det. Man går in då på vår hemsida och lägger sin röst där. Precis, så att om ni är sugna på att lägga er röst, om ni inte redan gjort det, så passa på. Möjligheten finns fortfarande. Men då, ja, varm applåd. Då välkomnar jag Leo Rudberg, för du ska vara med i samtalet om den första nomineringen som är den svenska regeringen. Och regeringen har blivit inbjuden att komma till det här samtalet men har inte svarat, ska sägas, så att ni vet, känner till det. Men Leo, du är här och du har en bakgrund som miljöaktivist och jobbat med mänskliga rättigheter i många, många år. Både Fältbiologerna och Jordens vänner som plattformar. Säkert fler plattformar än det också. Men vi är jätteglada att du är här och vill berätta om dina tankar angående den här nomineringen. Och först lite tack så mycket. Ja, välkommen. Och först lite kort om själva nomineringen då. I motivet, och det här är ju alltså så en nominering som har kommit från alla dessa medborgare som har nominerat. Och sen har Jordens vänners styrelse valt ut ett antal som går vidare till omröstning. Och svenska regeringen var en av de utvalda. Och här i motivtexten så ser ni bakgrunden. Att på kort tid har den nya svenska regeringen gjort flera allvarliga och alarmerande förändringar. Försämringar av miljö- och klimatpolitiken. Och samtidigt hävdar då regeringen att man har en ambitiös och effektiv klimatpolitik. Med det som fond, vad säger du, Leo, om nomineringen och grönmålningspriset? Ja, nej, jag tycker att regeringen är ytterst välförtjänta mottagare av det här priset. Så jag uppmanar alla att rösta på regeringen i detta sammanhang, men inte i något annat. Och regeringen ökar ju faktiskt utsläppen och missar klimatmålen enligt sina egna beräkningar. I den nya statsbudgeten står det svart på vitt. Och ändå kallar de det här för effektiv klimatpolitik. Det är liksom definitionen av greenwashing. Jag vill bara ge tre exempel på rent konkret vad det handlar om i politiken. Så det första rör gruvorna. Regeringen fattade nyss ett beslut om att riva upp ett stopp för en gruva som Bergsstaten hade bestämt om. För regeringen vill göra det lättare att öppna gruvor i Sverige. Gruvindustrin står ju idag för en absurd stor del av Sveriges växthusgasutsläpp. Man förstör ovärdeliga ekosystem och kränker samers rättigheter till sina marker genom att bokstavligt talat spränga renbetesland i luften. Och dessutom subventioneras gruvorna redan extremt mycket idag av svenska staten genom skattepengar. Mineral vi får från gruvor subventioneras typ flera tusen gånger mer än mineraler vi får från återvinning enligt forskning. Och förra regeringen godkände ju den katastrofala gruvan i Gallok. Det ärendet är nu uppe i domstol för att samebyar och naturskyddsföreningen drivit det där. Och den nya regeringen vill nu ge ännu fler tillstånd, göra det ännu lättare att skada naturen och kränka samers rättigheter. Och de säger ju att det här är en del av den gröna industriella omställningen. Men den gröna industriella omställningen, det är egentligen en av de största greenwashing-projekten i Sverige just nu. För vi behöver liksom inte massa fler fabriker. Vi kan liksom inte ha en elbil per person. Vindkraftverk överallt. Visst, vi behöver några elbilar, några vindkraftverk på rätt platser och sådär. Men det går inte. Planetens gränser är inte förenliga med den här typen av fabrikutbyggnad som de håller på med. Så nästa exempel är att regeringen, alltså Sverige subventionerar ju fossila bränslen sedan lång tid tillbaka. Naturskyddsföreningens granskning visar att för varje krona som läggs i svenska statsbudgeten på miljön lägger man mer än 2 kronor på att förstöra miljön på fossila subventioner. Och det här gällde för några år sedan. Det har bara blivit ännu värre sedan dess när regeringen har ökat subventionerna
Man liksom häller bokstavligt talat bensin på brasan när man kastar skattepengar på oljebolag för att sänka bränslepriserna. Och vilka, vad är, när du tänker på fossila subventioner, vad tänker du då? Vill du utveckla, vad är det egentligen? Ja, alltså så här. Om i en rimlig ekonomisk värld, även enligt de så här mainstream ekonomiska teorier som liksom högerekonomer gillar, då ska var och en betala för sina egna utsläpp. Om staten betalar för någon annans utsläpp, då är det en subvention. Idag är inte ens oljebolagen tillnärmelsevis betalar för sina utsläpp. Och nu subventionerar man dem ytterligare genom att sänka de skatter som skulle liksom åtgärda all skada de ställer till med. Så det är en stor subvention. Att man går in med direkta stöd, alltså skickar skattepengar till flygplatser runt om i Sverige. Det är en annan konkret subvention. De här flygplatserna hade liksom inte funnits kvar, varit lönsamma om inte vi hade hållit flyget under vingarna med skattemedel. Ja, och det sista exemplet då på hur de greenwashar rent konkret, det är att de slaktar miljöbudgeten, tar bort flera miljarder kronor i stöd till exempel naturskydd, återställande av ekosystem, miljösatsningar och så vidare. Nu, det gjorde de i sin första budget. Det var en katastrof för miljön. I sin andra budget nu så lägger de tillbaka lite av alla pengar de tog bort. De tog bort ett antal miljarder. Nu lägger de tillbaka ett par hundra miljoner kronor. Och så kallar de det för en satsning. Det är liksom helt sjukt. Man kan inte bara liksom ta bort massa pengar och sen lägga tillbaka några av dem och säga en satsning. Det är ju bara att de har skurit ner lite mindre än vad de gjorde förra året. Men samtidigt går de ut med pressmeddelanden om att nu satsar vi på att återställa våtmarker. Det är total greenwashing. Ja, du har lagt fram orden här för varför regeringen bör vinna priset, tycker du. Jag funderar på en annan sak som står i Tidöavtalet, är det här faktiskt att det finns en formulering jag läste igenom igår. Och det här ligger under avsnittet om miljö- och klimatpolitik, att politiken måste stämmas av mot forskningen och baseras på fakta. Hur tänker du kring det utifrån vad som har hänt hittills? Ja, alltså forskningen är ju väldigt tydlig med att det enda deras effektiva klimatpolitik lyckas med, det är att de väldigt effektivt ökar Sveriges utsläpp. Alltså, de säger också att den ska vara ambitiös. Och nog lyckas de med deras ambitioner, nämligen ambitionen att ha makt i Sverige och tillfredsställa Sverigedemokraterna. De har lyckats jättebra med de ambitionerna, men de lyckas inte med några miljöambitioner. Sverige misslyckas ju med nästan alla Sveriges miljömål. Visst, det har vi gjort länge under alla regeringar på 2000-talet, men nu går utvecklingen i fel riktning. När vi pratades vid här innan så nämnde du just också Liberalernas löften inför valet om att få stopp på import av fossila bränslen och energikällor från Ryssland. Hur ser du på det? Ja, alltså jag talar väldigt sällan gott om Jan Björklund, men nu vill jag faktiskt göra det. För han sa något väldigt klokt för typ 10 år sedan. Och det är att han hade två problem med rysk gas. Dels att den är gas och dels att den är rysk. Vi hade borde ha stoppat den ryska gasen då. Det hade han rätt i. Nu sitter Liberalerna i regeringen och kan stoppa den ryska gasen om de vill. De lovade att göra det i valrörelsen. De dissade sossarna totalt. Alla regeringspartier var superarga på sossarna för att man fortsatte importera fossila bränslen från Putins Ryssland som finansierar kriget i Ukraina. Nu sitter de i regeringen och de fortsätter importera fossila bränslen från Ryssland. Det är också greenwashing att ha gröna miljölöften som man sedan vägrar följa. Men jag skulle också vilja, om vi zoomar ut lite grann, och apropå det här med forskning och vetenskapsgrundande som du pratade om förut, så om vi tänker liksom mer ideologiskt på vad är det som blir fel i det här? Jo, hela idén bakom regeringens miljöpolitik, i den mån de ens har någon, det här med gruvor, kärnkraft och grön tillväxt, det är något som kallas ekomodernism. Alltså idén att ny teknik och storföretag ska kunna rädda klimatet och lösa miljöproblemen. Och statsministern själv hyllade ju den här gröna omställningen i Norrland och kallade näringslivet för Sveriges nya miljörörelse. Men det är ju samma näringsliv
som mest fokuserade på fler kalhyggen, fler industriella monokulturer och köttfabriker i jordbruket. Ökat flygande, ökat förbränning av bränslen, både fossila och biobaserade, som båda hotar klimatet. Så alltså teknik och företag kan ju spela en roll såklart i omställningen. Men de räcker inte enligt IPCC, de globala världsledande forskarna. Så vi behöver ju historiskt omfattande förändringar i alla sektorer av samhället, som IPCC konstaterar, eller som vi i miljörörelsen formulerade, vi behöver ett nytt ekonomiskt system. Alltså grön tillväxt är bara greenwashing. Vi måste släppa BNP-målen. Grön industri är också mestadels greenwashing. Vi behöver skala ned, minska produktion och konsumtion, anpassa oss efter planetens gränser och mänskliga rättigheter. Men om man då... Ja. Nu har vi ju ingen... företrädare från regeringen här heller, men jag funderar på det här med grönmålning ändå. Nu har ju, precis som du sa, regeringen också sagt att de kommer inte nå klimatmålen. Det finns till och med indikationer på att de till och med har ambitioner om att släppa klimatmålen. Är det då ens grönmålning? Hur ser du på det? Ja, alltså vallöftena gäller ju fortfarande. Vi har inte haft ett nytt riksdagsval där Moderaterna och Liberalerna gått till val på att avskaffa Sveriges miljömål. Då hade det kanske inte varit så mycket greenwashing längre. Men det gäller fortfarande. Ulf Kristersson stod bistert på valaffischerna från skogen med budskapet: nu får vi ordning på klimatet. De har inte fått ordning på något klimat. De ordnade ett klimatmöte i våras som var ren greenwashing. Inte en enda miljöforskare, inte... En enda miljöorganisation fick komma till tals på mötet i någon, liksom, från scenen. Miljöministern fortsätter säga att politiken är effektiv, trots att hon lovat att avgå, att Liberalerna ska lämna regeringen om de inte klarar klimatmålen. Så sitter de fortfarande kvar när de lägger fram en budget som svart på vitt misslyckas med klimatmålen. Men det är viktigt att komma ihåg här också att Liberalerna hade inte behövt göra det här. De hade inte behövt förhandla med fascistiska klimatförnekare, med Elsa Widding, Björn Söder och de andra Sverigedemokraterna. Liberalerna hade kunnat förhandla med partier som visserligen också greenwashar en hel del, men ändå också har vissa genuint bra förslag och krav. Då hade de sluppit den här situationen och de kan slippa den här som helst. Liberalerna kan lämna regeringen idag. Och vi skulle få en majoritet i riksdagen som inte baseras på klimatförnekande partier som SD. Men jag tycker också det är viktigt att komma ihåg att allt avgörs inte av regeringen, utan vi fortsätter ju göra motstånd. Så jag uppmanar alla att absolut sörja, men också organisera er. Gå med i Jordens vänner om ni är under 30 år. Gå med, ta tillbaka framtiden. Den här veckan blockerade vi flera oljehamnar samtidigt i Sverige. Första gången det har hänt i svensk historia. Vi avbröt samma dag i en tredje stad Ulf Kristerssons mysiga after work för att påpeka att deras klimatpolitik dödar. Så stötta gärna, ta tillbaka framtiden, stötta Jordens vänner. Motståndet har bara börjat. Tack så mycket, Leo. Tack. Då ska vi gå vidare till vår nästa nominering, som är då Svenska kyrkan. Och då välkomnar jag Ulrika Karlsson och Jakob Wirén. Och en extra varm applåd till Jakob, som faktiskt, Svenska kyrkan är den enda som har ställt upp att komma och samtala, och det tycker jag att ni ska ha extra cred för. Ja, testa de här mickarna och se om de funkar till och med. Hej allihopa, hör ni mig? Vill du testa Jakob också och se? Ja, någon hör mig, vad bra. Vill du testa ett test? Hejsan. Yes, det funkar bra. Så. Och Ulrika Karlsson, du är också varmt, varmt välkommen. Du har startat nomineringsgruppen Himmel och jord, som ställde upp i valet Svenska kyrkan 2021. Och ni växte på väldigt kort tid och blev en röst, inte bara inom Svenska kyrkan utan också i den svenska offentliga debatten, upplevde jag på väldigt kort tid. Så varmt välkommen. Tack. Och Jakob, du är ärkebiskopens teologiska sekreterare. Och är också varmt, varmt välkommen. Tack så mycket. Och du jobbar ju inte riktigt, som jag har förstått, till vardags hands-on med skogsfrågorna. Men har liksom bra koll på det övergripande arbetet. Och vi är jätteglada att du är här. Och när man tittar på nomineringen av Svenska kyrkan, så handlar det ju delvis om de, liksom, målsättningarna som Svenska kyrkan har om
att skydda ekosystemen och att ekonomin ska respektera planetens gränser. Men samtidigt menar då enligt nomineringen att kyrkan agerar som vilket skogsbolag som helst och har också ett väldigt högt exploateringstryck på sina skogar, en hög andel ungskog och väldigt låg andel skog över 120 år. Ulrika, till att börja med, hur ser du på nomineringen av Svenska kyrkan till Greenwashpriset? Ja, Svenska kyrkan är min kyrka. Jag gillar min kyrka. Kyrkan är bra. Så att för mig är det här ganska så dubbelt. Det är tråkigt, självklart, att kyrkan ska behöva bli nominerad till det här priset som man ju egentligen inte vill vinna. Men å andra sidan så är det en väldigt stor kontrast mellan det jag upplever min kyrka förkunnar om att värna skapelsen och alla människors lika värde och det skogsbruk som man faktiskt bedriver genom att bara ta bort alla livsmiljöer. Och det här är en stor kontrast eller motsägelsefullhet som jag ser som grönmålande. Och med det skulle jag vilja säga att kyrkan faktiskt är välförtjänt för det här priset. Jakob, vad säger du om nomineringen av Svenska kyrkan till Greenwashpriset? Jo, men den sätter ju ljuset på frågor som är viktiga, inte bara för hela samhället utan för kyrkan som sådan. Och det tänker jag är viktigt, och det är frågor där jag vet att engagemanget i kyrkan och drivkraften i kyrkan är stark. Och det tänker jag på sätt och vis att det här samtalet också är ett tecken på. Här är en representant för en grupp som är representerad i Svenska kyrkans högsta beslutande organ, kyrkomötet. Och här är en tjänsteman. Så att det är på det sättet vi står i Svenska kyrkan och för den här diskussionen. Och visst är det så, alltså i den klimatkris som råder så finns det ingen som kan säga sig göra tillräckligt. Jag tycker inte att greenwashing-termen som för tankarna till att man vill föra andra bakom ljuset och bedra fångar verkligheten i Svenska kyrkan riktigt. Jag upplever att man vill vara saklig och transparent också i det avseendet. Och det sista bara också så tänker jag att Svenska kyrkan är en stor organisation som har arbetat och förvaltat skog under lång tid. Vi står inte still i de här frågorna utan vi rör på oss. Nyligen så beslutade kyrkostyrelsen om etapp 2 i färdplan för klimatet som går ut på att Svenska kyrkan som helhet ska vara klimatneutral till år 2030. Alltså 15 år före det mål som är satt för hela samhället. Och det i sin tur hör såklart ihop med arbetet med skogen. Och här finns också en nyligen tillsatt utredning under ledning av Göran Enander som handlar om hur kan ett långsiktigt hållbart skogsbruk se ut framöver. Och jag menar, det är självklart att de ekonomiska frågorna behöver finnas med i det också, men ett hållbart skogsbruk behöver ta in alla hållbarhetsdimensionerna, den ekonomiska, den ekologiska, den sociala och den andliga. Ja. Tack. Tack. Jag såg Ulrika att du jag har hajade till lite när det kom till. Ja, men jag tänkte på två saker framförallt när du talade. Det är liksom inte bara skogsbruket i sig självt som är grönmålande, utan vi får höra även från tjänstemän, vi politiker alltså, vi får höra från tjänstemän att skogsbruket är hållbart eftersom vi har en certifiering. Vi får höra att vi skyddar 48% när de frivilliga avsättningarna är 8%. Vi får höra både det ena och det andra. Vi får inte höra att skogsbruket faktiskt degenererar ekosystemen, att vi bidrar till massutrotning. Det får inte vi höra, vi politiker. Och det är också en form av grönmålning. Om man till exempel påpekar, ja, men hur är det med den här avverkningen, så kommer det upp nyheter på Svenska kyrkans hemsida att ja, men, vi har gjort en lyckad avverkning här. Det är faktiskt också
en mer, vad ska man säga, direkt eller klassisk grönmålning. Jag funderar också på det med saklig och transparent, för det är ju liksom ett väldigt bra ledord, men där såg jag Ulrika att du hajade till lite när du hörde de orden. Nej, men det var just det, jag ville motivera det och, ja, som jag precis, ja, gjorde. Angående skogsutredningen, som ju är väldigt bra att den äntligen har kommit igång nu, och färdplanen för klimatet, Svenska kyrkans miljöpolicydokument, så fanns där i förslaget inget med om att skydda skog överhuvudtaget eller att förändra skogsbruket, vilket är Svenska kyrkans största, vilket skulle kunna vara Svenska kyrkans största bidrag till att hejda klimatkris och artutrotning. Och det fanns överhuvudtaget inte med. Vill du respondera på det, Jakob? Ja, alltså jag tänker att den här utredningen som är tillsatt hör samman med färdplanen. Och jag är helt med dig om att den färdplanen är inte möjlig att realisera med mindre än att skogen finns med i ekvationen. Och om man tittar på de direktiv som finns i utredningen, så står det bland annat att det ska leda till ett förändrat agerande från Svenska kyrkan för att bidra till att möta utmaningarna i klimatkrisen. Och liksom, så att, jag menar, hållbarhetsdirektiven i det här upplever jag som väldigt tydliga i utredningen. Och jag tror att det också hör samman med att prästlönetillgång, Svenska kyrkan är ingen skogsägare som det står i nomineringstexten, utan Svenska kyrkan förvaltar den skog som prästlönetillgångarna, uråldriga konstruktioner av ägare, äger. Och det handlar också om de direktiv som finns för prästlönetillgångarna, som finns nedskrivna i kyrkoordningen, hur de är skrivna en gång i tiden och i vilken utsträckning de behöver skrivas om idag. Och här tänker jag också att utredningen, för att liksom, är ett viktigt verktyg för att se vad är det som behöver göras för att få till den här omställningen. Mm. Om vi går tillbaka till själva grundcaset då, på något sätt, jag vet inte om den artikeln finns med här bland rubrikerna, men det var en artikel för något år sedan eller två, jag kommer inte ihåg, i DN, där man granskade just på, ja, Svenska kyrkans innehav av skogen. Och där framgår ju till exempel att 40% av de avverkningsanmälningar som kyrkan lämnat in till Skogsstyrelsen under 2016-2021 i norra Sverige riskerar att gälla kontinuitetsskog. Och det är ju precis den här kritiken som du, Ulrika, lyfter fram. Alltså, eftersom du är teolog, så också intressant, hur ser du på detta utifrån mer värderingsperspektiv, att det faktiskt är så här? Ja, och bara ska säga något kort om den liksom, bara för att sätta den i kontext, den artikeln, så förstod jag att de egendomsförvaltare som också blev hörda sa att, ja, men den där anmälningen, det gör man oavsett hur en eventuell avverkning ska ske. Även en hyggesfri avverkning behöver anmälas, och den är också ett led i att ha en dialog med Skogsstyrelsen om liksom vilken mark som är liksom värd att avverka eller inte. Men liksom, för att adressera huvudfrågan, så tänker jag att jag tror att det är en viktig fråga. Och jag tror egentligen att hur Svenska kyrkan agerar med skogen, det behöver vi se som en del av Svenska kyrkans förkunnelse egentligen. Det är liksom en del av hur evangeliet förkunnas. Och det är klart att det går inte att säga annat än att här finns också i både historia och nutid brister som behöver liksom göras upp med. Men jag tycker mig också höra inom kyrkan, från himmel och jord, men också från andra, hur den insikten att skogen inte är ett sorts liksom förråd som man bara hämtar saker från, utan någonting som är en del av förutsättningarna för vårt sätt att leva. Att det också är en stigande medvetenhet som också behöver såklart gestaltas i lagtexter, i policies och så vidare. Och jag ser att det arbetet är liksom inte perfekt, men vi rör på oss. Det händer verkligen saker där. Det är ju ganska typiskt också i en stor organisation som Svenska kyrkan att man tillsätter en utredning. Vi vet redan tillräckligt mycket. Vi vet att Naturvårdsverket vet, Skogsstyrelsen vet, oberoende forskare vet,
Samer vet, alla vi naturvårdare, vi vet att det här skadar vår skapelse att bedriva skogsbruket så här. Det enda rimliga kan jag tycka är att ändra skogsbruket utifrån vad vi vet. Vi kan göra det här redan nu, men istället fördröjer man genom att tillsätta en utredning som ju ändå på något sätt ska komma fram till ändrade skrivningar. Men de skrivningarna som är nu är att det ska ske enligt kyrkans värderingar, det är bra. Det ska ske för en ekonomisk långsiktig hållbarhet. Och det är inte långsiktigt att hugga ner alla kontinuitetsskogar. Det kommer att slå tillbaka på oss. De här skogarna är vår livförsäkring. Om du vill svara jättekort, ja. Men sen behöver vi ta en sista avslutande fråga. Jag tror att det är precis som du säger. I en stor jag är stolt över att Svenska kyrkan är en demokratisk organisation. Vi är inte det finns inte en högsta religiös ledare som bara pekar med hela handen och så blir det så. Och vi är inte heller en koncern där det går liksom från ett styrelsebord och ner i verksamheten i ett kick. Utan det är en demokratisk organisation. Det har sina brister, men det har också sina förtjänster. Och att då agera på ett jag håller med dig om att mycket av liksom sakläget vet vi, men det kan också handla om sånt som gäller Svenska kyrkans beslutsstruktur och kyrkoordningsskrivelser som kanske är att beteckna lite som Svenska kyrkans grundlag. Det tar lite tid att liksom se över vad som behöver göras. Så att jag har ganska goda förhoppningar kring den här utredningen och ser det inte som ett sätt att prokrastinera utan faktiskt som ett sätt att handla klokt och resolut, men också göra det med i breda allianser, för jag tänker att vi behöver också få med oss skogsnäringen och akademin, och vi behöver agera som samhälle. Det är inte bara entusiaster som ska springa före, utan vi behöver agera brett, och det tror jag att utredningen också kan hjälpa till med. Men vi får väl hoppas att utredningen får lite extra fart efter den här nomineringen, eller hur? Men en sista fråga bara, som kanske visserligen går lite bortom det vi har pratat om precis, men eftersom du nämner skogsnäringen. Kyrkan har ju också fått en del kritik för att man har faktiskt använt sig av underlag som då kommer från Skogforsk, som delvis är finansierat av skogsnäringen. Hur ser du, Ulrika, på det? Men skogsnäringen har en ganska tydlig agenda. Det är näring. De är ute efter kortsiktig vinst. De har inte de etiska aspekterna som kyrkan har att förhålla sig till. Det är en väldigt stor skillnad mot en skogsnäring. Och där tänker jag att det borde vara betydligt enklare för att Svenska kyrkan att vända sig till oberoende forskning istället för ett näringsinstitut som har intresse av kortsiktig vinst. Nu får vi snabbt hoppa över det sista replikskiftet. Ja, och där är väl svaret egentligen att vi lutar oss inte bara mot Skogsforsk utan definitivt akademin. Vi använder etablerade certifieringssystem och lyssnar på miljörörelsen som idag. Så att det är verkligen inte det enda. Men jag tror som sagt att för att få till en omställning som är genomgripande så tror jag att vi behöver ha med oss skogsnäringen också. Och på det sättet så är Skogsforsk också en del i pusslet. Jag menar just det här konkreta exemplet, det handlade väl egentligen om en... Okej. Nu får jag tacka er båda. Ni får fortsätta. Diskussionerna kommer få fortsätta här. Tack, Jacob. Tack, hoppas vi kan fortsätta prata. Ja, då kommer vi till nominering nummer 3. Prem. Ett stort bolag. Vi har Hugo Norell med oss. Varmt välkommen. Du har varit med och startat Stoppa Prem-gruppen. Eller hur? Ja, jag är med. Nu är det så att Prem har tackat nej till att medverka, men till deras får man försvar, eller vad man ska säga, är att de ändå var med år 2019 under den nomineringen då de också tog hem priset och vann det. Men i år är de inte på plats. Men du är här, Hugo. Du är varmt välkommen. Tack så mycket. Och du har stor inblick i Prems alla ageranden, har jag förstått. Men innan vi sätter oss i kast med samtalet tänkte jag bara läsa lite kort om motivet här. De
profilerar sig ju väldigt mycket Prem utifrån att de har hållbara drivmedel, men samtidigt så ökar ju faktiskt deras produktion av fossila bränslen och har en enorm produktion både till inhemsk marknad men också som går till export. Så utsläppen ökar. Vad säger du, Hugo, om nomineringen av Prem? Ja, till början med så vill jag säga att det är inte så konstigt att inte Prem vill komma hit idag. De har fått större och större skillnad mellan sin vision och verkligheten. De säger att de 2035 ska vara fossilfria, de ska vara hållbara och de ska till och med ha negativa utsläpp. De ska bidra till att koldioxiden är borta. Det är så långt ifrån verkligheten man kan komma. Det enda gång jag har talat direkt med Prem, jag har varit på flera förhandlingar, men då talar man inte direkt med dem. Det var när jag höll föredrag i Lysekil. Och en pensionerad representant, eller en pensionerad driftschef från Prem var det. Han höll med mig om allting. Prem anställda vet om att det är lögner de tör med. De säger alltså att vi är på väg till att ställa om. De har inte minskat sin fossila användning sedan 2010. Det är samma siffror. De har blandat in ungefär några procent biogen olja, bioolja. Det är vad de har gjort. Deras senaste ansökan, det var för Prem i Göteborg. Det ligger en mil borta här. Där sa de att vi ska öka med 10% i olja. Vi ska hålla det fossila och vi ska öka. Och det fick de tillåtelse till. De är inte på något sätt på väg till att ställa om. Men Hugo, skulle du vilja berätta lite mer om vilka argument det är som Prem använder då? Tack. De säger alltså att vi blir förnybara. Borta på det raffinaderiet använder de då bioolja några procent. Den ena huvudsakliga bioljan, det är slakteriavfall ifrån Europas industriskötsel av djur. De stora djurfabrikerna nere i Tyskland. Det är de oljorna, resterna där från där de har styckat djuren som de blandar i. Så att på macken hade varit lämpligt att ha en bild, tanka på Prem och sen en bild på ett dött hängande djur. För det är det de blandar i. Det andra de blandar i, det är tallolja. Tallolja har vi nu hört från tidigare. Det är, alltså, det är när man gör kalhyggen här i Sverige och tar den skogen. Det är absolut inte hållbart. Det tar 80 år innan de tallarna är uppvuxna igen. Va? Och de 80 åren finns inte. De 80 åren kommer att vara de mest dramatiska i människans historia. Och då påstår de att de är hållbara. Prem har slutit ett avtal med ett företag som heter Lipsa, som är ett spanskt företag, för att köpa in mer bioolja. Det företaget importerar till Spanien ifrån Västafrika och Sydamerika. Det är rent kolonialt utnyttjande av tredje världen. För att förstå hur mycket det handlar om de ska ställa om, så vill jag jämföra Prem med Sveriges totala elproduktion. Vem tror att Prem har hand om mer energi än Sveriges totala elproduktion? Kan vi säga, vem tror att de håller på med mer energi?
Det är några lite tveksamma. De har 1,25 gånger mer energi de sysslar med än Sveriges totala elproduktion. Och detta påstår de att de på 12 år ska ställa om. Om man skulle ta svensk skog och för att göra den mängden av 18 miljoner ton råolja som de tar in, så behöver man ta varenda en pinne, allting som avverkas i Sverige plus allting som avverkas i Finland för att till prim för att de skulle kunna ersätta den olja. Man måste förstå vilka dimensioner det här handlar om. Ingen skulle få lov att bygga ett hus i trä. Ingen skulle få elda en brasa. Ingen skulle få göra ett papper i Sverige, utan allting från både Sverige och Norge. Det är alltså, deras vision ligger så extremt ifrån sanningen. Och därför är de inte här, för att de inte talar om verkligheten. Många människor vill hålla sig kvar i denna sanning. Många människor vill tro på denna visionen. Vi är på väg åt rätt håll. Jag kan fortsätta som vanligt. Men det är absolut inte sant. Och det har de tidigare talarna också sagt. Får jag bara komma in med en följdfråga? Det finns ju en diskussion också inom näringslivet kopplat till grönmålning, där många liksom hävdar att, men hur ska vi kunna marknadsföra våra miljöinvesteringar ifall det bara uppfattas som greenwashing? De kanske inte ens vågar berätta om det här. Hur ser du på den diskussionen? Ja. Om vi tittar på de stora industrierna här i Göteborg. Vi har raffinaderier, vi har bilindustri. Och om man tittar på den ekonomi de bygger på, det är en liten pyramid här uppe där de har utgifterna för att köpa in metallen och oljan och så vidare. Det räknar de med. De räknar inte med den biten som ligger under. Det vill säga att man tar ut från jorden någonting som man aldrig kan sätta tillbaka. Framförallt oljan kan vi aldrig få tillbaka. Man tar det nu. Det finns inte med i räkningen. Och det förstår de egentligen. Och den tredje biten är att de tar inte med vad de åstadkommer med sina verksamheter. Volvo, Prim och de andra stora företagen här i stan. Det är alltså vad de åstadkommer i naturen och för oss människor. Prim och Volvo skapar 4 000 döda per år. De avlider alltså av de föroreningar som den oljan ger. Hur många som dör i framtiden av Prims produktion kan vi bara ana. Men det handlar inte om några tusental, utan det är miljoner människor som kommer få väldigt svåra umbäranden. Nu måste vi ganska. Jag tycker att Prim ska ha på sina stationer en bild på klimatflyktingarna som försöker ta sig över Medelhavet. För det är det det handlar om. De kör sönder vår natur. Och då kommer vi till den sista biten. Det får hålla kort, för nu måste vi snart göra prisutdelningen. Vad sa du? Får hålla den sista delen väldigt kort, för nu ska vi snart dela ut priset. Ja. Det är ju det sorgliga i den situationen vi står. Att vi inte på något sätt är ett väg åt rätt håll. Och att vi som sitter här, eller vi som funderar kring de här frågorna, är ett väldigt litet antal. Och att det är väldigt deprimerande att ta emot den sanningen som finns. Nu får vi be att avrunda. Och att vi får förstå det. Nu får vi tacka dig så jättemycket, Hugo. Tack. Ja, tack. Tack så jättemycket för att du berättade om Prims arbete. Nu är det dags för prisutdelningen. Tack. Då välkomnar jag upp Nastaran. Välkommen. Har det kommit in några fler röster här under diskussionen, tror du? Ja, men vi har det. Och ja, vi har räknat ihop årets vinnare. Och vi har även räknat ihop de totala rösterna. Och jag vill upprepa, för jag tror du har nämnt det, att vi
har bjudit in svenska regeringen. Vi har en representant från Svenska kyrkan. Vi har bjudit in Prem. För vi tror att det är genom dialog att de aktörer som har makt, att de möter civilsamhället. För det är så genom dialogen som vi kan också förändra. Så de har blivit inbjudna. Och nu då har vi kommit till höjdpunkten. Årets vinnare av Svenska Greenwashpriset 2023. Spänningen stiger. Har ni några hemliga som ni håller tummarna för här nu då? I år har vi fått in totalt 3346 röster. Årets Svenska Greenwashpris går till svenska regeringen. Det här kommer komma ut och jag hoppas att alla våra förtroendevalda som idag sitter i regeringen hör. För att det är dags att svenska regeringen faktiskt lyssnar nu och svarar på hur de ska leda oss genom klimatkrisen. Bakom löftena som du Leo var inne på om effektiv och ambitiös klimatpolitik fortsätter man aktivt att öka utsläppen. Och vi som klimaträttvisa organisation, världens största demokratiska klimaträttvisa organisation, jag vill ändå säga det. Vi ser oroande och allvarligt på att man skjuter på minskade utsläpp till framtiden. Alltså det har sociala, ekonomiska och ekologiska konsekvenser. Och Sverige har ju genom decennierna ansetts vara en del av lösningen. Men nu backar vi och blir en del av problemet snarare. Och i dagarna har vi fått reda på att regeringen nollat stödet till civilsamhället som håller på med konsumentfrågor. Och det är viktigt att vi går ännu mer samman. Och vi är här idag för Jordens vänner. Och man kan bli medlem och gå med i vårt arbete. Dels om klimaträttvisa frågor men också om greenwashing. För nu ser vi en tillbakagång för stöd från regeringens sida. Man kan skänka en gåva. Det finns som alternativ. Och inför nästa år, ser ni fall av greenwashing, ser ni exempel, så gå in och nominera och anmäl det till Konsumentverket. Och vi är som sagt här idag, så det, och vi har vårt monter bakom, framför scenen. Får jag komma in med en liten fråga? Jag bara tänker, hur ska ni göra nu? Ni har ju pris här som ni ska dela ut till svenska regeringen. Hur ska ni... Ska ni knacka på dörren till Rosenbad eller vad ska ni göra nu? Vi kommer bygga, som Leo var inne på, bygga allianser, försöka nå förtroendevalda. Men det är genom folkrörelse och liksom att vi går med i organisationer, Jordens vänner, att vi korsar armar bland olika rörelser med urfolk för att visa regeringen att vi kommer inte gå med på det här. Att vi bygger en stark folkrörelse. Och vad händer med Greenwashpriset nu då? Inför kommande åren. Hoppas vi att vi kan få ut såklart det här i våra medier. Att vi kan samarbeta, gå ut i media och försöka nå ut med det här budskapet. Bra! Med det sagt, om det inte är något. Jag tittar här på Charlotte här som är våran skugga och hjärna bakom allting. Är det något vi borde säga så här sista, rafflande? Precis. Och här har vi också vår QR-kod som man kan gå in och bli medlem och skänka en gåva. Tack så jättemycket och tack till alla er som kom hit och lyssnade och alla talare i panelen.